Hallå Tim. Vi går vänt. Amogus. Sus. Han vet redan. Han vet redan. Oh. Oh shit! But you have to go ramp. Course. Nej, jag vart helvit och sen dog jag. Av en teamflash. Tack Björn. Dun dun dun. No, Karlsson. Sälj optik stabbsaga så köper jag också en stabbsaga. From silver to global. Ja, nu blir det ultra ramp push. Ingen var beredd på det där. Damn. Oh my god, Karlsson. Han TK det. Du TK med. Nej, han TK det. Karlsson anföll en lagmedlem. Jag vill vote-kicka det, men jag vill inte vote-kicka det för jag vet inte om de här kommer F2 eller inte. Don't worry. Be happy. Det blir jump shot no-scopad. Fan vad roligt. This is why I don't have belief in my heart. I believe this game all confidence, all about confidence. This game is all about... Vad gör han? Vilken jävla jokster. Somebody wants SG? Give. Ja. Det är över i sig. No. This game is all about confidence. Det är kört. This game is all about confidence. Jag har gjort comeback på hårdare beatdowns. Nog får man inte ens tänka molla. De har tänkt molla. Alone. No backup. Han var rädd, jag vet det. Oops. Min low. Who's OVP? Thank you. Give me a key. Thank you. Everything pay. Vent. Heaven. What? I can drop. Okay. You need to speak up, bro. I can't hear you. Oh, you can hear me, thank you. You need to speak up. Du spelkraschar.
Nej. Nu outside helt free. Grenade out. Hur? Last is trophy room in hut in the house. Very low. Nice. Ton timeout med kritisk. We need timeout. Is yellow crash. Yellow crime? Oh my god. Guys, F1. can I go to the toilet, please? Yes, you can. I want You have to shit. You have to shit on your sofa. I Hit och shit on your couch. You need to shit on your couch, bro. My couch is you. Oh, där är han ju. Let me push this motherfucker. Den där hutt. Nu kommer han gå tillbaka fan faktiskt. Eller? GG. GG. I love you, Orange. I love you. I love you too. You are my coach. Nu är han på profilbild. Då får man kolla. Tänk om det är han ser ut som Putin.